Det finns ibland er några som har gått på musikaliska akademin som alltså bara fått en rätt traditionell utbildning. Varför sysslar ni inte med så kallad seriös musik? Ja, vi är allvarligare än de är i dagens liv. De är inte så allvarliga som vi, det är därför de håller på med det de gör. Vi är allvarligare än de är och därför gör vi bättre saker. Var ligger ert allvar? Ja, det ligger i att man inte skippar folk, alltså att man räknar med att folk finns. De räknar inte med att folk finns, utan de räknar med att deras kultur finns, men den finns inte längre på något sätt relaterat till folk. Alltså, den finns bara som ett slags idéfoster hos dem själva. Det är en fullkomligt fristående, specialiserad kultur som inte har något med folk att göra längre. Alltså. Vi befinner oss i en tradition, alltså det upplever man väldigt väl, alltså att det är vi som har traditionen i viss utsträckning, har någon form av tradition alltså. Den här allvarliga eller seriösa musiken som du snackade om förut, alltså den har ju inte längre någon förankring, någon förankrad tradition i någonting som finns. Alltså. Det är väldigt tydligt, alltså i dagens läge så känner den där kulturen till ut, det var ett slags förtryck, alltså den tjänar vissa intressen i samhället så där. Det är inte speciellt medvetet kanske, alltså, men den är ett sätt att få folk att känna sig taskiga och hålla folk nere på, alltså, genom att den är så specialiserad och svår att förstå. Alltså. Så hela tiden, till exempel musiklärarna, de kommer ut i skolorna, då, hela deras arbete där går ut på att förklara för eleverna att de inte begriper någonting. Det får de börja med liksom. Sen får de möjlighet att bygga upp någon ny slags av förståelse. Alltså. Alla kan göra musik till exempel också. Ja, i alla andra kulturer kan alla göra musik. Varför skulle liksom vår kultur vara uppdelad i någon sorts elit? Eller de här människorna här som finns var uppdelade i någon sorts elit och någon massa alltså. Om inte alla kan göra musik så är det musiken det är fel på. Alltså, det är inte folk det är fel på, utan det är musiken det är fel på. Tror ni att ni når ut till publiken? Vi vill ju inte ha den strukturen alltså, så att det är ju lite förrädiskt att tala om publiken. Alltså, eftersom vi vill ha till stånd en kultur alltså, där det är en sån gemenskap som man kan tala om publik och artister och sådana där saker. Så det är ju självklart. Är ni politisk musik? Nästan allting är ju politiskt. Alltså, det här är en politisk situation. Alltså här, när det här är alltså den här orkestern som finns i konserthuset på insidan normalt. Så de har flyttat ut den utanför konserthuset. Alltså, så att den, för att komma ut till folket. Då, alltså, för att de vill nämligen att den där kulturen ska vara folkets kultur. Just den kulturen som de har förvarat där inne. Alltså, som de har en väldigt fantastisk utbildning och alla möjliga system för att fixa den där musiken de gör. Och sen, nu är de lite skakade alltså, för att nu märker de att de inte har någon kontakt med folk. Alltså att det spricker lite det där. Då gör de såna här desperat, det här är ju någon slags desperat försök alltså att komma ut. Bara. Det är ju en omöjlig grej att sprida just den kulturen till folk eftersom det är en elitkultur. Alltså jag menar, det är väldigt enkelt så att man kan inte sprida en elitkultur till folk. Alltså när man försöker det så gör man en politisk handling. Alltså, det där är ju också politik. Alltså, men det har de ju. Det där ordet är för länge sedan oanvändbart på det viset. Alltså, det är lika bra att släppa den. Man börjar göra saker. Elitkultur betyder då att liksom man tror att man ska ha en elit. Att man ska ha experter till allting. Alltså. Nu är de här som sitter och spelar, de är musikaliska experter och de andra kan inte. Det måste man liksom säga en elitkultur alltså. Ja, just den här avantgardistiska musiken som fanns för ett tag sedan som fortfarande finns, men rätt tynande sådär tycker vi i alla fall. Att, ja, den här, jag menar, den här så kallade moderna musiken alltså, som
den var ju också politisk, för att den liksom, för att folk inte kunde förstå den alltså. För att det var en jävla specialistkultur alltså, som nästan slår allting i den vägen. Mm. Men de har ju råkat i svårigheter därför också, tycker jag är väldigt klart, är det inte det?